Hej allihopa, nu är Dogge tillbaks med en ny video. Och idag har jag med mig Momo. Och idag blir en ny Momo klipper hår, del 2. Då kör vi. Ja, fin dag för att klippa håret. Jättebra att kunna vara ute. Mm. Mycket hår har Simon. Ja, eller Dogge. Dogge, du sa jag fel igen. Som Moster säger. Moster säger det. Ja. Det är en fin dag för att klippa, ni ser det. Väldigt soligt. I blädningen. Ja. Slipper att städa när man är ute. Med ja, men när man är inne och klipper, då måste man städa. Då får man städa. Mm-hmm. Det passar perfekt idag. Ja. Jag har lite extra här, va? Det är långt. Ja. Det är långt. Så det blir ordentligt hår. Ja. Och det är andra mormor klipper hår. Ja. Ja, det är det då. Förra gången var det Alexander. Och nu är min tur, sen är Mosters tur nästa gång. Tror du jag får klippa henne? Vi får se. Du får fixa lite. Kan fixa lite ju. Ja. Och längden kan man ju ta lite. Ja. Absolut. Mot sommaren. Det är skönt att bli av med det då när det är varmt ju. Mycket år. Och sen ser man så bra när man är ute i ljuset. Ja. Mycket bättre än vad inne. Allt är knepigt här vid örat. Jaha, så man inte klipper. Inte klipper i örat, nej. Det gör ont. Det vill du inte. Nej, det vill nog ingen. Då tar jag från det hållet nu. Ja. Det blir mycket hår efter dig. Mm, jag hoppas ni tycker det är en bra video här, tittare. Men ni får kommentera om ni vill ha flera sådana här videos. Ja. Det får vi ta när håret har vuxit ut nästa gång. Det kan vi göra en annan gång. Mm. Det 4 blir det då. Ja. Nu skuggar jag mig själv här, men det går nog. Ja. Ja. Kanske fåglarna vill ha ditt hår här och bygga bo. Det kanske de vill ha. Det är ju varmt och gott för Och ni som tittar på videon, kommentera om ni har suttit... Är ute och klippt håret någon gång. Det kan ni kommentera om. Om det är någon gammal mormor som har klippt hår. Ja, det kan ni kommentera om. Ja. Det kan ju vara intressant. Och veta. Jag får veta det. Jag läser i kommentarsfältet sen. Just det. Ja. Så är det. Men nu börjar det bli lite tunnare här bak. Det är bra. Var det där ojämna där bakom? Ja, nej, det har jag inte tagit ännu. Men jag har tagit här på nackkullen, eller vad heter det. Och där var det jag undrar hur mycket vi har spelat in nu. Ja, hur många minuter brukar du ha? De kan vara olika långa videos här. Ja. Jag ser inte härifrån hur mycket tid det är för ljuset. Ja, ljuset är väldigt starkt. Mm-hmm. Men det är bra när man har dålig syn att ljuset är starkt. Ju. Ja. Nu kanske inte jag syns, för nu är jag bakom nästa öronklippe. Ja. Annars kan du visa dig för tittarna annars, om du vill. Där kommer du. Ta lite till här kanske. Det här ska vi köra med maskin sen. Yes. Och snygga till det lite. Mm-hmm. Hade jag tänkt? Yes. Jag får titta på det, hur du ser ut där. Ja. Jo, det får vi göra här. Köra med maskinen. Ja. Men jag tror vi är nöjda för den här videon, tror jag. Så kan vi fortsätta lite i fred då. Precis. Ja, så gilla, kommentera och prenumerera och dela oss här på ringklockan. Och kommentera om ni har flera klippningsvideor med mormor. Någon gång, annan gång, vi får se vem... Vi ser hur det blir nästa gång om vi gör en sån här video. Hej då, ha det bra och hej då. Har du någonting att säga för innan vi stänger av? Nej, men det var trevligt att stå här ute och klippa idag. Ja, hej då. Hej då.